Nu är det dags för ännu ett musikguiden avsnitt med mig, Majka, fram till 23:00. I want it.
Musikguiden i Petrin med Majka. Och för att få veta vad jag spelar ikväll så kan du gå in på sr.se/p3. Där kan du klicka dig vidare till DJ-set och mixar, så hittar du alla mina låtlistor där. Just stand.
don't just stand up, don't just stand up, don't just stand up, don't just stand up, don't just stand up.